Efter 3 veckors uppehåll så är det dags för serien att starta igen. Hur är tankarna inför det? Det är ju jättekul naturligtvis. Uppehållet var ju bra för oss. Någon var iväg på landslagsuppdrag och vi andra har ju fått vila då. Och det känns skönt. Hur känner du Filippa? Hur känns det att komma igång igen? Det ska bli otroligt kul att få spela matchen och få möta ett bra lag. Se hur vi står mot dem. Vad tror du händer på matchen imorgon? Hur går det? Nej, jag har höga förväntningar. Jag tror att vi vinner den matchen och spelar bra. Många bra kombinationer. Det är ju ett väldigt ungt lag ni har här. Det har vi sagt förut och vi kommer förmodligen komma in på det igen. Men vad är det som händer när man har ett sånt ungt lag i en seniorserie? Ja, man behöver ju kanske... Vi behöver förbereda oss på ett annat sätt. Då vi fortfarande pratar om vilka saker vi som spelare behöver utveckla genom de åren som de har framför sig också. För det är ju inga färdiga vuxna spelare. Och samtidigt så blir ju det väldigt, väldigt intressant och det gör att vi kan förändra spelsättet på ganska kort tid och så vidare. Så det är jättekul, men det är väl det. Vi får inte lika tydligt motstånd i en seniorserie som vi får i en juniorserie. Sen är det ju också för IFK Göteborg vi spelar här. Jag tänker att trycket på det här unga laget är något större än om det hade varit en annan förening. Vad tycker du om det? Ja, så är det ju och vi har ju pratat mycket om det internt och vi försöker ju sköta oss själva på något sätt mitt i detta som vi samtidigt då är otroligt stolta att få tillhöra. Så det är ju spännande och det är positivt, men vi försöker möta det som ett lag med kanske mindre fokus på individuella prestationer än vad det varit på seniornivå. Ja, för det är ju en tydlig kommunikativ strategi att inte peka på enskilda spelare. Filippa, hur känner du? Tycker du att trycket från till exempel sociala medier och så på er som spelare är stort? Ja, alltså det har ju ökat jämfört med förra säsongen. Men det är inget som påverkar mig så mycket just nu.